några här som har beställt plastikoperation. Så har jag behöver HIV, drain, gold key och kanter. Va? Så vi alla ska sticka till min och chips butik, textilbutik, för där fixar man ju plastikoperationer. Vad är det för magiska nålar ni har i den där butiken? Det var bara jag tror jag ångrar lite att jag beställde ju halvkassa utav era versioner. Gör du? Fick betala vidare så vi får se hur det blir. Ja men kan inte du bli sist av alla, okej? Okay? Ja. Jag kan ta gold key och så... Ja, jag kan ta gold key och Kantus kan chips ta hivs och spray. Men vi tar en bra i taget. Då... Okej. Okay. Oj. Är alla här nu? För att se mästerverken. Jajaja. Självklart. Ja. Inte Mötte. Och inte Marcus heller. Men Kraften, har du också beställt? Nej. Ja, du bara kolla på alla. Jag opererar just nu härligt. Hej, tjena. Vem är det som opereras just nu? Gold key. Oh shit, wait. Oh. Jag tänkte extra jävla hårt just nu och märkte att jag kunde se text flygande över skärmarna. Som jävla, jag tror att... Helt sjukt. Kia skulle operera gold key och svimma själv. Det är inte bra om hon svimmar. Oj, men det här svimmar. Vänta, chips svimmar också. Chips, ja, de är skitnervösa här. Va? Jävlar, hela butiken svimmar samtidigt. Det är en gasig luft här inne. Arvård. Ja, jag känner att det här var inte alls jobbigt att se. Nej, inte alls att du... Skäras upp och sånt. Han är snart färdig. Hallå. Alltså, vad är det för garanti att det här går rätt till? För jag menar, om den som gör plastikoperationen svimmar under tiden av operationen, samt att butiksägaren, den andra butiksägaren, också svimmar samtidigt. Nej, det hände aldrig! Ja, vi var inbillade oss, så det hände aldrig. Vadå, svimmar du också chips? Ja, båda nu svimmar samtidigt. Ja, men hon blev nog förvånad. Ja, ja. Ja, jäkligt förvånad. Är du färdig? Okej, jag svimmar. Ja, du är färdig. Ja, ja. Okej, kom ut och visa världen. Jag har muskler. Ja, här är mitt muskler. Oh, yeah. Jävlar. Jävlar. Ja, vilken jävla fluffig grabb alltså. Ja, kung för panda. Ja, kan man säga. Kung för panda alltså. Kung för panda. Kallar du mig fet dock, Seip? Ja, va? Jävlar. Du ser jävligt fluffig ut. Ja, ja. Välkommen in i gänget. Ja, man tackar. Det känns skönt att ha flytväst på sig. Ja, exakt. Nej, det är fortfarande solbränd, det är ingen annan än. Okej, okej, okej. Det här är sant. Ska man gå in här? Nej, det ska du inte. Okej, okej. Klipp, klipp. Men. Åh, jag klipper och skär. Chips alltid. Klipper du? Redo. Bra, jag klipper och skär och så. Skär? Nej. Wow. Din hund här inne, Emily. Va? Va? Är det din hund där inne? Vad sitter han snabbt? Vad är din hund, Emily? Vad är den hund där inne? Den vill se operationen. Åtta. Eller så kanske hunden också ville bli en flytväst. Ja. Det vill jag se. Vad kolla för gold key? Ja, det är bara ripped. Alltså. Ja. Alltså, vem behöver gymmet nu? Det är nu vi behöver gymmet mest av allt, för nu ska vi ju kunna träna och faktiskt få muskler och inte bara plastikoperationer. Ja, just nu är allting typ bara luft. Ja, om ni blir sett liksom, då bara flyger det iväg liksom. Det är jättekäckt om man någon gång skulle känns lite svagare på att hämta cykelpumpen så. Men det orkar man ju inte om man är svag. Vänta, nej, Kia. What?
Vänta, nej hips, vänta, nej, vänta. Har det hänt något fel? Nej. Jag ångrar mig. Vad har du gjort med mig? Hips, kom ut och visa oss. Jag vill inte. Kom. Är det fel? Hips, kom och visa oss. Vänta, jag håller med. Vad är det som är fel? Jag har ingen spegel här. Vad är det fel? Jag ser inget fel. Vänta, har det blivit fel eller inte? Jag har ingen spegel. Nej, jag har inte heller. Det var ju fel. Va? Här har du väl. Hey, what? Vem fan är det här? Vem fan är du? Hey, ni kan kolla på hiphop. Vilken sprint ställer på. Vänta, vad? Det är ju fan min mun. Vafan? Hallå, har du tagit min mun? Vafan? Har du stått min stål eller? Det där är ju sprint. Vafan? Är det där sprays? Vad fan? Vänta, är det sprays? Man kan inte ta patent på mun, kom igen! What the fuck? Vänta, hur fan kommer jag se ut då? Jag ska få dina människor! Bara så ni får varandra kroppar. Ja, jävlar vad snyggt jag skulle vara så. Det är något som har gått. Hej, tjenare fellow flytvästkram. Spray. Oh, it's that I sprayed. Eller även är det hims. Varför har hims sprayats byxor också? Tjenare fellow. Hej, tjena. Vad fan händer? Sabba. Fan, kloakmännen har blivit uppgraderade. Vi kan inte snacka skit om oss längre. Men vänta, hims har sitt hår, men inte sina... Inte sitt mun, men han har sitt derp face. Han har fel byxor. Han har fel mun. Vad har hänt? Det har gått fan upp i den av våra koderna, så jag behöver kompensation. Ja. Vad är det här? Det är copyright mun alltså. Ja. Det säger det är fan inte bra att de här två svimmar under operationen. Ja, sprayen står där asavundsjuk liksom. Fan! Hej, sprayen, snygg mun då. Vad fan, det är patent på den här munnen. Vad har du gjort? Men ni kan inte skylla det här på mig alltså. Hips, vad har du gjort? Vänta, tog ni båda halvkassapriset? Okej, det är Springs tur. Jag är taggad på hur Spring kommer se. Jag vill också se hur Spring ska se. Spring kommer ju ha några delar av Hips. Åh, det kommer bli... Jag vet inte. Jag gillar att ni vet att det kommer bli fel, men ändå opererar ni honom nu. Från den andra grabben, vi pusslar ihop det vi har. Ja, men du har ju tagit alla delar som han skulle vara. Hur ser ut? Ja, du kan ju gå ut. Hur ser ut? Ni ser ju för fan lite dana ut, typ. Vad fan? Hej, vad fan är det här? Vad har du gjort med året? Det går med en frisyr och så. Fan. Fan, Hips, sluta le. Vänta, kan du göra det här då? Nej, det kan jag fan inte. Inte. Du har Hips halva sitt ansikte. Va? Du har fått halva ditt ansikte, men... Sprint, ja. Vänta, vi tar och glädjer nu. Ja, ah, vänta. Ja, ah, jag ska ta med mina. Det är samma. Det är mina ögon också. Vad är mina ögon? Vad är mina ögon? Mina vackra ögon. Jag vill ha refund. Jag kräver att ni fixas ögon. Nu är det bara att fråga, vem är det som rip-offar vem här? Sprayen, ja. Obviously, jag hade ju luckan först. De sa att han fick sprayens byxor och ansiktet liksom, så att det är ju obvious att det är Hips. Jag kan ge dig en gratis operation. om ett tag, jag måste beställa in nya grejer, så du får leva så här ett tag. Vad fan? Nej, det funkar fan. Det är lugnt att få vara Sprays broder för en dag.
Ej, sprayen, ja, brorsan, vänta! Nej, fan eller? Fan eller? Det ser ju fan ut sådana, det ser ut som såhär två bästa vänner liksom som borde umgås hela tiden. Oh my god, vad hände? Jävlar, det här är två muskelknuttar alltså. Ni borde möta alla i ringen. Jag ser ju min slips lite på min hake, kolla! Vänta, vadå? Det är på hits också! Men det är regel! Vänta, vad du ser? Regel. Du har ju ett ansikte! Du har till och med sprayat slips kvar på dig! Vad? Vad fan? Kia, vad har du gjort? Okej, jag var lite stressad. När jag beställde innan. To be fair, Spring beställde ju faktiskt ett halvt kastjobb. Nej, hallå! Jag betalade nej, full pris! Gjorde du? Var det bara jag? Ja, men Kanto, vi behöver gå in i speciellt omklädningsrum. Hur kommer Kanto se ut om de där betalar full pris? Oh my god! Eller, den speciella i denna, för ingen har gått in nu. Okej, see on the other side, maybe or maybe not. Han kommer få bilden 100% alltså. Men hade Kanto beställt muskler? Som en slime. Yeah, yeah. Nu är han redo. Men gud, om det är muskel slime blir jag rädd. Nej, det är vad snygga skor. Let's go. Och den där mössan. Hulken. Det är fan en stark slime alltså. Jag tror det var en badmössa han hade på sig. Jag tror det var en sån. Vad är det? Typ alger eller någonting som växt på en slime? Vänta, vi har inte en mössa. Vi har tre muskelmänniskor. En muskelpanda och en muskelslime. Och två muskelknutarna. Men ni som inte har muskler känner inte er jävligt svaga i gruppen. Jag känner mig väldigt unik om jag säger så. Blir du muskelbjörnen? Oh, nej. Det alltså, blir Bamse. Ni kan kalla mig för Hulken nu. Den slimiga Hulken. Jajamän. Slime. Istället med The Incredible Hulk. Liksom. Jag gillade ditt hår. Är det, jag tror det var mössa. Är det hår? Ja, det är frisyr eller vad det heter. Bortfrilla. Ja, det är också nice. Ja, märker inget konstigt med det eller något så? Jag gillar färgen. Ja, jag gillar också färgen. Ja, vänta, Kanto, kolla upp i himlen. Okej, du hade ingen slips kvar. Flaskorna. Alla har lite såhär DNA från sprayen i sig. Vad fan har hänt när du ska sova så? Oj. Nu drar vi fan till the beach. Nu drar vi till beachen va. Let's go to the beach. Det ser inte ut som att du har tränat benen så bra. What? Det är lätt att glömma bort när man snackar om gains i överkroppen. Ja. Ja, det sitter ja, det är bara kalliga på sig, så det är extremt liten speedo. Ja. Man måste ju showa för alla muskler man har. Ja, det här ser jag mer. Vi kan låtsas på att vi står. Åh, jävlar, jag försöker ta min lucka alltså. Nej, sticker från. Kom igen, Hibs, let's go. Jag hejar på Sprayn. Eller vänta nu, är det Hibs? Jag vet inte vem det är jag hejar på. Nej, fred. Vi kan äta Spraybs. Spribs. Vi är Spribs. Vad fan är det här alltså? Spribs. Alltså jag visste ju att Sprayn hade en bror här i den här världen, men jag visste inte att det var Hibs. Inte jag heller. Oj.
Men om ni tar med byxorna, hur ser det ut då? Ja, det vill du gärna veta vad man gör. Alltså, går ju där ute, finns det? Vad fan! Vänta, Jonna! Nej, jag tänker inte ta med byxorna alltså. Du är bara sprain kvar! Eller jag menar hips! Jaha. Varför står vi bakom det här sjukhuset och snackar? Ja, nu springer vi. Det var ju slagsmål och grejer. Ja, shit. Men nu är vi i Spribs. Vi är kompisar. Ja, nu är vi i Spribs alltså. Jajamän. Hibban och Marcus, jag behöver ta ett litet distigt snack med er också. Va? Det låter... Snack, har det med muskler att göra? Du får inte vara med, det har med muskler att göra. Åh, oh, ja, nice! Härligt! Wait, Emily, jag måste snacka om dina pengar du är skyldig. Okej. Det där börjar bli någonting nu. Nu börjar detta bli ett väldigt fint hus ändå, måste jag säga. Jag börjar bli riktigt nöjd med det här stället faktiskt. Jag börjar känna mig riktigt hemma nu i den här stan. Och ett riktigt nice hus. Jag har lite små planer faktiskt idag. Jag vill bygga ett till hus. För jag vill starta upp en blacksmith. Där jag ska sälja tools och lite sådana grejer. Jag är inte riktigt helt säker dock var. Alltså det hade ju passat ganska bra typ i det här berget här. Men då måste jag ta bort den här eldstadstället. Och visst, jag skulle kunna bygga om den eldgrejen på baksidan. Jag tror nog det kanske till och med skulle passa bättre egentligen. Typ. Någonstans. Jag vet inte vad. Någonstans i alla fall. Så vi kanske vill riva detta idag. Och bygga en blacksmith shop här i hörnan istället. Men det får vänta till senare. Nu vi hittar någon. Är det rätt igång? Jag är i salen. Hon har ju sin tron där. Jag har till med för hunden här också. Ja, vad som händer? Emily, jag har faktiskt det här pappret som säger att jag har tillåtelse att spränga upp. Okej. Okay. Lost for words, eller? Ja. Mm. Jag vet inte vart min namnteckning finns på det här, men... Ja, men det står ju där att det är borgmästaren som sa det. Jaha, just det. Emily, du kan ju stå här. Fan, kan jag inte få den? Sätta igång omröstningen. Ja, jag står bra tron. Här alltså. Sin extremt coola tron. Spray in lite tyst. Okej, men nu är alla här. Ja, oh, alla är här. Varför tittar ni på mig? Det var inte jag som bad om omröstning. Ja, ska jag ta ordet då? Gå jag fram och prata. Men Matte är ju domare, va? Ja, men du, vi ska ta en domare ifall det bara är en omröstning. Jo. Okej. Allesammans här i staden, jag har tänkt på en liten grej och det var så att borgmästaren fick en jävla räkning på grund av psykvården som jag precis bredvid. Och varje gång någon har blivit indragen den där så har de tydligen varit tvungna att betala någonstans. Och borgmästaren vill inte betala det för att borgmästaren har fått in några pengar för skattepengar för att ingen i stan betalar skatt. Men vad ska du betala skatt på då? Det betyder helt enkelt att Golke här som håller det där jävla sjukhuset kommer försöka få ut de här pengarna. Jag vet inte vad du snackar om Golke, det är bara han som äger sjukhuset. Ja, det är bara Golke som äger, för att Hibs övergett honom nu. Och det betyder helt enkelt att vi som har åkt in på det här sjukhuset förmodligen kommer att behöva betala i egen ficka. Så, jag tänker att... Vi spränger upp skiten och låtsas som att den aldrig fanns. För jag menar att Golke, alla byggnader som han har byggt har ju faktiskt sprängts någon gång. Det är hans track record där liksom. Han byggde ett beeptorn, det sprängdes ner. Han byggde sjukhus, det kommer sprängas ner nu. Och så vidare. Liksom. Ja, exakt. Jag har bara en fråga. Ni får spränga sjukhus om ni vill. Men jag minns ett speciellt tal hållt av Emil här borta att för varje sprängd byggnad jag får ska jag få ersättning i diamanter. Kommer det gällande var också? Nej. Det är avtalet. Det var byggdom, inte byggdom. Jag hade också något om det. Ey, by the way, Golke, vi äger sjukhuset tillsammans. Vi sa byggdom.
Nej, du sa byggnader. Om någons byggnad blir sprängd så ska du få ersättning i diamanter. Hon sa byggnader. Hon sa pipton. Nej du, det sa hon fan. Hon sa byggnader. Men oavsett, hon är ju borgmästare. Hon kan ju ta tillbaka det. Ja, hon kanske är en douche ifall hon gör det, men hon får göra det. Vänta lite, så jag blev alltså bara satt i finkan när jag skulle, om vi säger, jag skulle spränga typ Sprains hus. Då får ni inte ha någon ersättning för det alltså. Det är du som får exempel, betala. Jag ska inte spränga upp ditt hus. Ja, bra. Det låter lite sketchy, Golgi. Nej, det är okej, bara... Vi gör omröstningen till det här. Alla som är för att spränga sjukvården och inte ge Golgi och Hibs ersättning, dra upp huvudet i taket. Ja. Kalla är med på det! Till och med var det bästa han! Jag vill inte betala, hallå. TNT! Ja, exakt. Ja. Vem är det som har 10 tid? Det syns att Greenwood för det här är redo. Vänta, hörni, ja. Redo. Hörni, vi måste vara väldigt försiktiga med polishuset och domstolssalen och allting. Så vi bygger upp först en barriär, så sen kan vi spränga det. Jag har jättemycket obsidian. Tvåkigt! Spräng skiten bara! Oh, jag har du en bomb på byggnaden? Nej. Det här var jättetrevligt. Ja, men ska vi inte springa bort där? Golgi tar bort resten. Nej, ni får göra röjningsarbetet den här gången. Jag tänker inte stå för den här skiten. Men nej, jag sätter upp sådär. Vadå efter mig? Ja, för fan, ställ upp nu för fan. Ja, herregud, Golgi, ställ upp efter dig. Nej du alltså, det tänker jag fan inte göra. Så kan vi ha det kvar som liksom ruiner. Att komma ihåg att aldrig sätta upp ett mentalsjukhus igen. Ja, att sätta upp det är ju fan helt sjukt. Oj! Mentalsjukhuset var väl till och med döpt efter Hibs, men vi ligger ganska på Golgi. Det behöver vi inte snacka om! Det behöver vi inte snacka om! Det behöver vi inte snacka om! Var det? Och det var Hibs idé från första. Och just det, det är mitt idé. Va, vadå Hibs? Wait, what? Vem är det där Hibs? Jag heter Hibs.